да? Filmar jag. Det är kul att dans. Oj, kaffet där, just det. Du får inte träffa Mark. Du får träffa Joget Johansson. Du får inte träffa någon. Du får träffa J.J. Gustafsson. Du får inte träffa Per Svensson. Du får träffa Mona Nilsson. Du får inte träffa Carl. Du får inte träffa Jobbet Gustafsson. Du får inte träffa Per Svensson. Du får träffa Anki Johansson. Du får inte träffa Carl Pettersson. Du får träffa Mona Nilsson. Du får inte träffa Per Svensson. Du får inte träffa Gösta Ekman. Nej, det får du inte. Nej, det får du inte. Nej, det får du inte. Det får du inte. Nej, det får du inte. Det får du inte. Nej, det får du inte. Det får du inte. Får du inte, Jenny? Det får du inte, Christian. Det får du inte, Jenny. Det får du inte, Christian. Får du inte. Får du inte, Christian. Får du inte, Jenny. Får du inte, Christian. Inte. Inte. Får du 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 inte. Du får inte öppna jobbet, Gustafsson. Nej, du får du inte. Du får inte vara Mandelina. Du får inte träffa Per Svensson. Nej, det får du inte. Jo, det får jag. Nej, det får du inte. Jo. Nej. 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 Jo. Jo, sa jag. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, det får du. Nej. Jo, det får jag visst det. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo, nej. Nej. Jo. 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 Nej, nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo. Nej. Ska jag se den, Christian?